Skåne. Ja, det är det bäst. Alla hör. Det är viktigt, för vi måste se en viktigare person att lyssna på än mig. Men jag har ett par saker jag ska ta innan vi startar. Först och främst, hjärtligt välkomna till Simon Sigurdsson, Sveriges finaste. Det här kommer jag. Ni som nu hade tänkt ringa någon just nu den närmsta 3 timmarna kan väl vänta och stänga av den tillfället. Då lägger vi den så. Om det mot förmodan brinner mer än i Pers hjärta, så har vi nödutgångar här på vägen. Och så lite kort korta reklam, commercials. Det är alltid en bra tv-program. Vi skrev på idrottsbeslut för några år sedan i boksmete, och då sa jag till domaren som sålde slut, för det var alla spelars kommentarer till domaren. Nu följer vi upp det med den motsatta, och då sa domaren. Och eftersom det finns så mycket fotbollsfolk där, så har ni någon god historia om detta, så vänder ni er till vår anekdotkort, där bland annat är Åke Larsson på Edu. Ja, precis. Jag vänder till Åke om ni har någon bra historia om vad domaren sa. Vi fick en tidigare ikväll med Pelle Bjärven som precis inbattade. Ikväll ger vi ut boken om Börje Lantz för 200 kronor. Den kostar 250 ordinarie pris. Kan ni köpa av Hasse när ni går härifrån. Den 20 november är det fotboll här igen. Då har vi en kväll med West Ham. Det är ett par av våra medlemmar som är supportare ifrån West Ham också. Jag har en engelsk ligaftonkväll här den 20 november. Och sist men inte minst. För att kunna driva det här museet som vi gör, så måste vi ha medlemmar. Och är ni inte medlemmar, så kan ni bli det idag. Och då är det gratis resten av året om ni betalar 300 kronor idag, så det gäller det hela nästa år. Om ni förstår vad jag menar. Ikväll ska vi ge oss ut på en hejdundrande resa genom en ung mans spännande fotbollsliv. Och jag ber att få presentera dagens huvudgäst, Per Hansson. Och vi har också en rad andra gäster här som kommer att prata och uttala sig och berätta om Per under kvällen. Vi vet inte riktigt vad det här tar vägen. Jag brukar ha koll på det, men idag känns det som det kan bli vad som helst. Om du ser den bilden här. Hur var den tiden när du började få lite knatte på dig? Det är inte riktigt knatte, det är lite större än knatte här. Jag är väl 10 där tror jag. Jag har nästan precis börjat spela i baby. Jag gick när jag var 9. Jag började egentligen själv vika, men det får man inte säga här om någon siffror. Det var ett misstag. Då är jag utspelare. Det är ungefär det jag kommer ihåg från den tiden. Och så hade jag nummer 9. Jag ville gärna ha 8. Men han som sitter där borta tog det numret för mig. Så är det nu. Nej gud, jag lade till höger. Det är obehagligt. Vad gjorde du med att spela fotboll? Du gjorde ganska mycket om du tänker på idrott. Ja, det var mycket tjejer på den tiden. Nej, det var faktiskt inte jag vågade titta på. Det var, jag spelade fotboll givetvis. Jag spelade ishockey i Rögle. Spelade badminton. Lite golf hade jag börjat med också. Så jag höll på med ganska mycket olika sporter faktiskt. Här kommer en Rögle. Ja, där sitter du i garage. Ja, det höll jag på med till att vara 12 tror jag. Sen kom det där vägskälet när det blev väldigt mycket träning, både hockey, fotboll och sådär. Då valde jag fotboll istället, men det var en rolig tid.
Var det ett svårt val för dig eller var det självklart? Hade du frågat mig 2 år innan jag slutade så tror jag det var jättesvårt. Men någonstans så växte det fram. Den stora anledningen då var det att jag läste väldigt mycket hockey. Jag tror det var 3-4 gånger i veckan kanske när jag var 12 år gammal. Och det gjorde att jag tröttnade lite på hockey. Och tyckte väl på sikt att fotbollen var roligare. Och jag var väl kanske lite bättre i fotboll också än jag var i hockey. Mm. Och ditt stora intresse för havet och båtar och sånt, det är också börjat i den tiden när det har kommit till senare i livet? Nej, det började väl rätt tidigt. Min mamma och pappa hade en liten fiskebåt, så jag somnade rätt ofta ut i den när de var ute. Så det började inte mer då. Och sen så, jag har bara växt hela tiden och jag vet inte hur gammal jag är här, men jag fick min första båt när jag var, ni får hjälpa mig, 13-14. En liten gul sportbåt. Speedy. Och nu var det större nu? Ja, lite visst. Ja, Vejby blev en viktig förening för dig. Och Vejby är en förening med många duktiga ledare. Och Anders Liljeblad, det är en av dem. Det var tidigt, hade tidigt med Per att göra. Ja, som man ser uppe på bilden så det är jag där uppe. Det är ju helt sjukt också. Det är alltid fantastiskt och det sitter många härliga ledare här också. Och det är ju ett privilegium att få lov att vara tränare. Det är ju fantastiskt kul. Och när man har ett sånt här litet gäng som de här goa pågarna här, ja, då är det liksom nästan gråtfärdig. Och där var du med. Det var en härlig kille i gänget. Och jag kan säga så här. Du kommer inte själv ihåg så mycket från när du spelade fotboll när du var liten. Nej, men glömmer det mest. Och vad faktiskt är jag kommer ihåg som är så gammal. Jo då, jag kommer ihåg att alltså, en otroligt trofast livare. Du jobbade hemåt, du jobbade framåt och hela tiden. Sen så framspelare, det var du definitivt. Målgörare, utsöget. Nej, det har varit faktiskt. Ja. Så han hamnade nog på rätt ställe när det blev seniorfotbollet, tror jag. Och när det gäller orsaken till detta så ska jag faktiskt lämna över ordet till en av de som, ja, framförallt han som ligger där nere på planen. Och sen borde du glömma att du spelar där. Hemsaven? Ja, du ser att du börjar bli gammal. Ja, precis. Och här kommer Erik Magnusson. Det är han som är målvakt här på den här bilden. Nej, men vi bytade ju någonstans där om det var 97. Jag satt och funderade på det. När det faktiskt var vi bytade. Men nu får man lite hjälp. Ja, men jag tror faktiskt det var något år senare. Ja, det kan vara. Jag fick bearbeta det ett tag, sen så släppte du det. Nej, men det var ju egentligen så att Per blev skadad på något vis. Att han som förhindrar honom att springa eller på något vis att det var lättare att stå i mål än att spela ute. Han gillade alltid att stå i mål. Du gillar egentligen att spela överallt skulle jag vilja säga. Samtidigt. Ja, helst. Men i alla fall så blev jag skadad i en finger eller någonting. Så att vi bytade plats helt enkelt. Och, ja, det blir rätt bra för Per, men det blir inte så bra för mig. Men du, är det Per? Jag är väldigt tacksam. Nej, men om sanningen ska fram så tycker jag nog att Per var nog minst lika bra ute. Det är första gången du säger det. Ja. Vad fan man sa på. Det tog jag 33. Ja, det gjorde det. Ja, 6 veckor. Nej, men så var det väl. Jag tror faktiskt det var något år senare. Vi skulle spela den här, var det inte Järnapskuppen tror jag. Och jag fick problem med mina knä. Det har jag väl berättat några gånger. Vi hittade inte riktigt felet på det. För vi förstod att jag var plattfot och där fick jag in med knät och så kunde jag inte springa och sådär. Så jag ställde mig i mål och vi bytte. Så jag har väl det där jag tackar för väldigt, väldigt mycket då. Det är väl det du vill säga till alla här egentligen. Men gör det. Tack så mycket. Du kan lämna till Berne. Och Verena kommer hem.
Ingen dålig varina. Husvar. Målvakt, inte mot din vilja då kan man säga, utan har vi tillfällighet. Ja, det var det ju egentligen så, men jag tyckte det var roligt att slå mål. Ofta när vi spelar hemma och sådär, så ville jag gärna slå mål. Jag tyckte om att spela ute också, men målvakt var någonting speciellt. Och jag vet att ett tag, pappa var inte jätteglad för det. Du pressade inte mig till någonting, men gärna spela ute liksom. Det var, ja, så. Och jag brukar faktiskt säga att om jag hade vetat vad jag vet idag så hade jag aldrig målvakt. Men det blev ju det. Vill du utveckla det lite? Ja, det kan jag göra. Ja, men det är ju ganska tufft att vara målvakt och det har gett mig otroligt mycket, men det är också att vara ensam i en ganska stor värld där ute. Och man har fått lära sig ett och annat och det har inte alltid varit lätt, men det blev ganska bra ändå. Ja, det blev väl mycket bra? Ja. Ja, det tycker jag. Du började alltså specialisera dig som målvakt sen. Hur kom HIF in i bilden? Vem var det? Var det Bosse Nilsson som var och jagade redan då, eller var det någon annan som var och... Nej, det var egentligen inte Bosse. Jag tror zonlägerna, de här började väl med Landskronaläger, det här någonstans man var 13-14. Och då var jag i skäl där, när jag var 12-13 så stod jag i mål i, tror det var med 86-orna, och jag spelade ute med 85-orna tror jag det var, om jag inte minns fel, så var det tvärtom. Så var jag med på de här, skulle bli de här zonlägarna, och då fick jag välja om jag skulle vara målvakt eller utspelare, och då valde jag att bli målvakt då. Och sen gick det ganska bra på det, vi hade Leif Troesson, jag ser inte han här ikväll, men han hade vi som målvaktstränare då i Ängelholmszonen. Han var också lite, hade lite kontakt med dels EFF och också HIF, och när jag var 14 år så blev jag inbjuden till ett sommarproffsläger med HIF. Så började egentligen att jag kom in här tillsammans med då, som tyvärr man var Nisse Larsson och Peter Svart tror jag det var, egentligen som plockade in mig då. Så när jag var runt 14 fick jag vara med på ett sånt läger. Mm. Och, men blev det självklart att det skulle bli HIF då? Du var 14-15 år? Nej, det var det inte. Absolut inte. Det var ju det när jag hade varit på lägerna där, så ville HIF få in mig. Men det är klart, vi bor ute i lilla Vejby och det är 4 mils körning. Ängelholm ville också ha mig och det var mycket närmare. Det var lite svårt, för jag vet att Leif då, som var målvaktstränare lite i bägge klubbarna, han försökte vi rådfråga och det fick ju lite råd, men det han sa, jag vet inte vad som är rätt och fel. Liksom. Så det var mycket tack vare mina föräldrar. Som valde att köra mig och ställde ut på att liksom, om du vill till HIF så fixar vi det. Och det gjorde de. Det blev nästan lite rör. Du kan väl pappa och mamma resa sig upp, och mamma eller pappa. Hur var det Bengt då? Alltså, ni var ju med och tog det här beslutet naturligtvis. Var det enkelt? Nej, det var det väl. Ja. Nej, jag stängde den, förlåt. Det är inte lätt. Inte så här, vi är här med mikrofonen som gör. Det hörs det, va? Perfekt. Ja. Nej, det var väl inte självklart, det var det väl inte. Men samtidigt, det var ju, vi ställde upp, ville ju ställa upp för Per. Så det var ju liksom inget svårt beslut så. Va? Men det var ju en del praktiska grejer att lösa och så. Men det gjorde vi. Mm. Var det ni som körde och pendlade varje dag eller varannan dag då? Ja, de första 1,5 åren Per, för att hjälpa mig, så var det pendling innan han kom in på skolan här inne i Helsingborg. Så det var ju oftast jag som körde, och det var väl 4 gånger i veckan, 5 gånger i veckan. Han gick ner mycket i vitt för att ut och sprang när jag tränade. Jag tänkte på det, vad gjorde du då? Ja, men jag måste berömma, jag har ju som klubb då väldigt, för de tog hand om mig också. Ja, men jag fick bara med omklädningsrum och byta om mig, så kunde jag träna lite och springa lite när han tränade. Och jag fick låna en säsong där, så gick jag och läste matte på Komvux, och då fick jag låna ett kontor och de ställde upp med det och sån säckar kör över till Danmark ibland. menar du att du tränar matte inne hos HIF? Ja, faktiskt. Jag bara undrar. Ja, men tack så mycket. Jag ska bara säga, sen var det ju inte bara jag som körde.
Han hade ju en morfar och en farfar också som brukar ställa upp när de kunde också, va. Och så var vi inte glömma hustrun, hon skötte all markarbetet ju. Och vi var och spelade på. Det är så att man behöver en stor stav runt sig om man ska lyckas i de här sammanhangen. Jajamän, det här är jag. För det är tacksam för. Och jag som är bjärnpåg vet att det är en berömd fotbollssläkt uppifrån Förslö. Ja, just det. Är det? Hur var de första åren sen när du kom in i AIF? Var det lite som tränare? Var det Svedjik bland då eller? Nej. Jag tittade lite sådär, men det var nog lite tidigt var det. När jag kom in där, då var jag 14, då pratar vi... Då spelar han fortfarande. Just det, Mats var målvaktstränare. Mats Svensson var målvaktstränare då. Första året så var det ju Leif egentligen. Hade inte jättemycket målvaktsträning första året i P16 då, men så fort vi kom ut på juniorlaget så var det Leif. Och Leif hade jag även i Skånelaget. Så han följde mig ganska mycket där i början. Fram till att jag kom upp i U-laget kan man säga. Då var det väl, då kom Sven in och så tog han över där efter att han hade slutat. Så någonstans där, jag kan inte exakt då. Mats Svensson skulle spelat in en film här, men du känner ju Mats och vet hur han och hur datorer fungerar. Så det blev ingenting, men han berättade att första gången, de första gångerna du var uppe och tränade med A-truppen, så det första som hände var att du styrde Jussi Matuvak, täck höger, täck höger, täck höger. Och du var 15 och Jussi Matuvak var rätt så etablerad då. Och det sa Mats då, som jag har lovat att citera, var så typiskt för dig. Du tog för dig direkt. Snart. Ja, jag tänkte ju inte. Hade jag vetat att det var Jussi Matuvak så hade jag ju såklart inte sagt så. Men då och där så var jag liksom inne i träningen och jag kommer nog ihåg lite grann efteråt att liksom, vad gjorde jag nu? Liksom, det var ju inte riktigt bra. Men han kom och brände det, så det var ju bra. Ja, det var bra. Sen blev det ett behov av att spela seniorfotboll och då hade du målvakter som stod framför dig i HIF. Så då lånade HIF ut dig till Ängelholms FF, där du var i 3 år. Vad kunde de åren betyda? Jättemycket. Alltså man kan ju säga att man går tillbaka där, så när jag var i U-laget så var jag uppe och tränade väldigt, väldigt mycket med A-laget. Jag fick väldigt bra liksom, med matcher i U-laget, mycket träningar i A-laget tillsammans med Sven som målvaktstränare. Danne stod i mål där tillsammans med Oskar Berglund, var det Fredrik Larsson, var det innan dess och sådär. Sen så kom vi väl lite själv där jag kände liksom att U-lagsfotboll hade gjort ett par år där och kände att jag behövde A-lagsfotboll. Tillsammans med Sven, Bosse Nilsson tror jag det var som var där då, så togs kontakt upp med Ängelholm och Roa. Och innan du, han vill ju säga något. Ja, jag ska få säga något. Men innan han säger det så kan jag väl säga att de 3 åren väldigt, väldigt viktiga för min karriär, kanske inte de allra viktigaste. Ja, det var. Ja. Hej. Trevligt att vara här för det första. Är du säker på att jag ska svara på några frågor? Nej, inte. Nej. Ska du ställa frågor? Nej, du kan berätta lite hur den pärlan kommer och vad som är för fint och vad som är för denna. Ja. Nej, men för det första så en ung kille och han hade några duktiga målvakter framför sig och det var ju det behovet. Jag hade precis kommit till Ängelholm och hade en rutinerad 27-åring då. Men jag låter honom spela varannan träningsmatch och sen fult var det Per. Och han fick stå i division 1, stå upp. Andra året så gick jag ut på Superettan. Och då kan jag berätta den här, kanske någon i AFF styrelsen blir sur på mig. Då hade de börjat i Superettan 2002 och då sa de så här: nej, nu när vi går upp i Superettan så alltså, han är för kort. För det hade varit en diskussion redan för att börja. Alltså han kan inte spela elitfotboll. Och det fanns ju folk här i Helsingborg som sa det också. Och så sa jag bara, koppla ihop han med Anders Vinsjö. Men då får vi ju lära en kortare målvakt hoppa. Då jag jobbade med fysträning med Anders Vinsjö och han skjutsade alldeles utmärkt. Och han blev en diskussion där i Superettan. Nu är det elitfotboll. Vi får ha en längre målvakt i AFF. Då sa jag aldrig livet. Då nämnde jag klubben. Så att... Men han är en god kille. Och fantastiskt med fötterna.
Och vårat sätt att spela i Ängelholm just då så var han som handen i handsken, om man får nu säga så till en målvakt. Så att en fantastisk resa. Tre säsonger, massvis med seniorfotboll och sen var han mogen. Och då hade ju tyvärr Rudan blivit lite trött i HF, så då slår han ut dig sen. Det kommer till det. Ja. Så jag ber om ursäkt att vi gjorde ett bra jobb med honom. Men han har ett jävla driv och det är egentligen det som är bär styrka tycker jag, att han alltid vill bevisa något. Så är det. Så är det en fantastisk resa. Tack, tack. Tack så mycket, Rudan. Sen var valet enkelt när du skulle tillbaka till HIF igen. Du var säker på att du hade ändå ett år i Superettan, du var inte säker på din plats för Danne stod ju där. Men då var jag rätt säker på min plats. Förlåt mig. Men vi kanske ska se en film först om du bara backar lite. Mattias Johansson Snicks. Sven. Jag säger ofta att den allra viktigaste i hans karriär har varit du. Var du eller är du? Hur viktig har Per varit för dig? Det är klart att han också har varit viktig. Jag tror vi har lärt oss utav varandra. Hur man gör, man pratar och man ser och man utvecklas och lär sig utav varandra. Så är det med alla målvakter man jobbar ihop med. Som målvakt och som målvaktstränare, så man måste lära sig utav varandra. Det är inte någon annan som kan lära en allt, utan man måste lära sig själv och lära sig utav andra. Och ni blir som målvakter en grupp i gruppen och är tajta? Ja, i Sverige tror jag det aldrig är några problem. Man har hört lite utomlands att det blir problem inom, men i Sverige brukar det funka jättebra mellan målvakter. Och om du ska beskriva Per som målvakt och som idrottsprofil, idrottstyp, hur vill du beskriva honom? Roar nämnde ju fötterna då. Det var ju Pers kanske största egenskap som alla pratar om, men det finns ju många andra. Vi såg någon bild här också, hans en mot en spel, möta spelare var aggressiv, frilägen och den där då. Roar pratade om att han skulle lära sig hoppa. Det var kanske inte bara så enkelt. Vi ser en räddning mot Kalmar här när han är uppe i krysset. Det var nog något som inte klarade av i den första åren i karriären. Men en sak som man måste komma dit ut också. Det kanske var det som gjorde att han var tvungen att göra de här åren i Ängelholm för att klara av att göra de här avgörande räddningarna. Och även att Per insåg nog också att han måste lära sig mer för att kunna spela. Ofta unga spelare som kommer upp nu, de tycker de är redan är tillräckligt bra, de har inte det här tålamodet. Per hade tålamodet att fortsätta jobba och utvecklas och inte ge upp och inte tro att nu är jag klar. Och det gav han när jag debuterade i Allsvenskan. Hur gammal var det? 23-22. Det är en process. Det är kanske enkelt om man är friidrottare, så ser man att man är hoppar 10 cm för kort. Men som fotbollsspelare är det inte alltid så lätt att se det, utan man förstår inte att man måste utvecklas. Det förstod Per och det tog han en bit. Det var egentligen en 7-8 år i resa alltså? Tills... Ja, och de här åren som han var 3 år i Ängelholm, det som gjorde det bra, eller gjorde att det blev en framgång, var ju att samtidigt var han också i HF. Så att han tränade med oss på förmiddagarna för att sen träna med Ängelholm på eftermiddagen. Så att kombon att vara i närområdet, kunna spela seniormatcher, fortfarande träna med HIFs A-lag. Det var också en väldigt viktig bit, så att inte skicka iväg Per 10 mil och så kunde han inte vara med oss, utan han var fortfarande med oss 3-4 gånger i veckan i alla fall. Absolut. Den kombon var väldigt viktig. Att få spela matcher och träna med HIFs A-lag. Och Danne, du fick en konkurrent, så ni körde bil ihop till träningen? Ja, inte innan, när han spelade gjorde vi det. Sen ville han inte längre. Det där är ett jävla skit. Ja, det var det. Jo då, jag bara instämmer i det Sven säger med att vilja lära sig. Och det är ju bra att
Per, han lärde sig de goda sakerna så han inte plockade upp all skit som jag höll på med. Så att, det är bra. Jag följde alltså, Per var inne och tränade oss, man såg ju direkt liksom att här är en målvakt som kommer till att komma fram när som. Och det intressanta är ju att jag spelar ju i Ängelholm 92-93. Och jag var ute och tittade på några matcher som ni spelade. Ni spelade en match vid Svenska Cupen och så tänkte jag, fan, vi måste ju ha någonting gemensamt. Och visst hade vi det. Jag och Per är ju förmodligen de enda i RFFs historia som har skickat ut en boll i rondellen där på straff. Och fan vet om inte din boll stusade upp på ett lastbilsflak och försvann därifrån oss. Så att, vi har ju den gemensamma beröringspunkten och sen så då när han kom in och hade gjort sina år i Ängelholm så... Vi åkte ut också på den fall. Ja, jag vet ju. Skulle inte detta vara något det var så mörkt den kvällen som var tur. Där kom bilar bort här och den löste ut när de skulle slå straff. Så att, men som sagt, de åren i Ängelholm gjorde honom gott och när han väl kom in och vi var ner på ett läger i Sydafrika tror jag det var. Ja just det. Då var han flygfärdig så stod härliga till. Så att det var intressant och kul att se faktiskt. Det var det. Trots att jag då blev petad och så. Ja. Men om man blir det så... Hur reagerar man? Alltså, sitter man där på bänken och... Nej, alltså ska vi titta här på historien så har jag varit en jävla hjälpgumma till honom. Så. Det började 2009, då spelade vi borta mot Halmstad, då fick han upp tillbaka sedan lår och sa nej, du får bajta, ja, då bytte vi, så fick jag komma in och så spelade jag där då. Han fick någon bristning i lår, tror det var, baksida lår, ja. Sen så skriver vi fram tiden till 2015. Och vi spelar en Svenska Cup-match borta mot Västerås. Och på uppvärmningen så lyckas han köra fingret i konstgräsmattan och då... Får jag säga en grej då? Vem sköt det skottet? Ja, här är jag. Allvarligt talat. Lägg ner, jag tar bollar jag bestämmer för att köra fingret i mattan. Han knäckte fingret nästa träning så sprang den här amerikanen och halkade på en flaska. Ja, då fick jag ju spela igen. Så att, ja, tagit det med ro. Du har inte gjort det sista, man. Ja, jo, det här med avtäckning. Jag blev mest avtäckad i HFs historia. Jag blev inne på min åttonde eller något sånt. Det är bra, det räcker. Ja. Nej, jag tog det med ro. Det missuppfattades väl kanske rätt så friskt att jag och Per hade någon där i början då, hur ska han ta det och så vidare, så där rutinerade målvakten. Då kommer en ung tupp och ska... Men det var inga problem. Och vi pendlade, jag tror inte, ja, ska vi säga, vad kan det varit? 6-7 år kanske, ihop i bilen. Ja, säkert. Jag kan allt om båtar. Ja, jag har inte Per lärt sig dig då. Va? Ja, det kan man göra. Ja, jag har försökt 5 minuterna. Ja, så är det. Tack så mycket Daniel, tack så mycket. Om jag får säga lite där, de här, om man ska gå tillbaka två då, om man tittar i Ängelholmstiden så... Det var så sa att vi spelade varannan match på försäsongen och gjorde vi. Jag kommer ihåg ett genrepet, tror jag det var. Jag kommer inte ihåg vilket vi mötte, men jag tror vi vann med 4-3. Jag tror jag var 4-3. Jag var helt varmlös. Jag slängde in ett par bollar och tänkte att jag kommer aldrig spela. Men det fick jag. Och egentligen var det samma sak det året jag började spela i Borje. För då hade jag redan spelat försäsongen tillsammans. Vi mötte, jag tror det var Trelleborg den gången. Då vet jag att vi vann med 4-3 och jag var också väldigt, väldigt dålig den matchen. Men fick ändå spela. Och det är ju liksom så här små marginaler liksom man tänker på den. Det ska man inte göra, men vad det jag inte har fått spela då, liksom så. Så det är väldigt små marginaler och jag har haft lite tur också, måste jag säga. Och vi ska komma tillbaka till din allsvenska debut. Som var 2009. Mm, men innan det ska vi ha en line-up, tänkte jag. Kör vi. Mina damer och herrar, Björn Helgesson.
Annars sjunger jag. Ja, det har det inte annars. Nej, annars kan jag inte. Nej, jag får sjunga. Mycket riktigt. Och man vill också passa på att tala om att det är en stor ära att få göra det för dig ikväll. Tack så mycket. Du är ja, men en av de spelare som så länge jag har hållit på sedan jag var en liten knatte, treplenär. Jag har definierat klubben jättemycket för mig. Varit viktig både på och utanför planen och ja, gjort det ännu enklare att älska HF. Det är jag enormt tacksam för att få ha varit, följa din karriär. Tack själv. Tack från botten av mitt hjärta. Och nu sjunger jag för dig och er andra. Där är stigen du trampade upp. Somrarna för länge sedan. Där är kullen stans högsta topp. Där nedanför står din bästa vän. Där är ståplats där du stod med din pappa. Där är din första fotboll som du aldrig skulle tappa. Där är grusplanen där allt rullar snett. Här är den vackraste staden du har sett. Kom så målar vi stan, röd och blå. Hoppa upp på min cykel som när vi var små. Det är kärlek ikväll, syster och bror. Det är bultande hjärtan och slitna skor. När strål kastar en slocknad ska vi gå. Gå, vi ska gå på gator röda och blå. Där är skolgården du släpar dig över. Där du duckade för hårda ord. Den röda tröjan är allt du behöver. Du somnar med den på din nattutspår. Varje match, varje mål, varje seger är ström i ditt hjärta. Du känner att du lever. Allt i balans och rakt och rätt. Det här är den vackraste fotbollsplan du sett. Kom så målar vi stan, röd och blå. Hoppa upp på min cykel som när vi var små. Det är kärlek ikväll, min syster och bror. Det är bultan i hjärtan och slitna skor. När strål kastar en slocknat ska vi gå. Gå, gå på gator röda och blå. Så låt det rulla ifrån söder upp till Norrebro. Låt det enkelt i stadsbussarnas slutstation. Jag viskar i örat på min sovande son. Glöm aldrig bort var du kommer ifrån. Glöm aldrig bort all glädje och all sorg. Sorg, sorg och du. Glöm aldrig rött och blått och Nej, den kom några år senare. Hur minns du din första allsvenska match? Ja, men jag kommer ihåg jag sagt, genrepet där vi mötte Trelleborg. Det gick inte så bra. Jag åkte iväg med U21-landslaget och spelade två matcher bland annat mot Spanien borta. Och där gjorde jag nog kanske min bästa match i karriären. Vi spelade 0-0 där och det spelade egentligen ingen roll vad jag gjorde för jag blev träffad ändå. Och jag kommer ihåg det så tydligt att
tror jag kom hem på typ måndag, tisdag. På torsdag tror jag Sven tog mig till sidan. Och så sa han att det är du som spelar på måndag, så det är bara att ställa in sig på. Det är lika lugnt som han alltid har varit. Liksom. Och det kommer jag ihåg. Jag tror vi gick framför södra stå från träningen. Det fick jag reda på. Kommer ihåg liksom, nästan på steget. Så. Så och så här ser det ut minuterna efter... Hur glad är man efter att ha lite nollan i sin första allsvenska match? Nej, det är klart man är glad. Det är något man har glömt om. Det är bara positivt. Framförallt glad är jag för de tre poängen som vi tar. Ja då, jag träffade min fru också. Jag förstår inte det idag vi gick till. Efter den matchen? Nej, ja. Nu lämnar hon mig. Det har att göra med en svensk fotboll. Ja, det måste ju vara det. Och sen ska vi grotta in oss på de gyllene åren för Helsingborgs IF. Och då kom Conny in som tränare med struktur och tydlig spel i det jag har skrivit här. Och Conny kan ta micken och komma fram. Och... Jag läser ju mycket idrottslitteratur om IFK Göteborg, och då säger Svennis på ett ställe så här: skulle man ha fart på träningen, så var det bara att sätta Conny i ena laget och helst Conny i det andra laget också. Hur upplevde du Per när du fick ta hand om honom som tränare? Ja, en fantastisk personlighet, först och främst. Alltid god och glad, alltid på gott humör. Väldigt professionell i sitt yrkesutövande där, när det gäller fotbollsspel och liksom alltid positiv. Och då, Per blev också lagkapten under din tid. Ja, stämmer det. Hur var det valet? Självklart. Ja, ni som har lyssnat på en andra som har varit uppe här förstår ju att han blev lagkapten. Så är det ju bara. Nej, och som jag sa, här är hela hans uppträdande som fotbollsspelare och idrottsman gjorde att det var inget svårt val egentligen. Vi hade ju massor med mer etablerade spelare än Per i den här truppen då. Men vi tyckte vi ville ha kanske en lite grann på sikt en lite yngre lagkapten som är med på en lite längre resa än kanske några av de äldre spelarna. Hur upplevde du det, Per? Var detta liksom ett lag fyllt av informella lagkaptener? Jo, jag har sagt det rätt ofta att det var ganska lätt att vara lagkapten, tyckte jag. För dels, vi hade väldigt många, som du säger, informella ledare med extrem erfarenhet. Med Chrisse och Lindström som är här, vi hade Danne, vi hade Gashi, Lans, vi hade många. Eller Lans kanske hade lämnat då i för sig, men det var väldigt, väldigt många. Erik Edman var ju en annan. Så att de gjorde det väldigt lätt för mig, och de var, det kan man ju liksom känna nu i efterhand, att jag var rätt mycket yngre än dem. De liksom bara gillade läget och körde på. Det är något jag har lärt mig sen, att se liksom den erfarenheten de kom med och hjälpte mig istället för kanske att vara lite sur för inte de fick binden, så var det precis tvärtom, att de hjälpte mig hela vägen. Så att, för mig, jag är enormt tacksam för all den hjälp jag fick och draghjälpen där omkring. Liksom. Och också från ledarteamet, där vi hade ett ledarteam som var väldigt erfaret med Sven och Conny och Reine och alltihopa. Så det gjorde det ganska lätt för mig. Conny, hur nyttjade du Pers fötter liksom, i ert sätt att spela då? Ni kunde spela kanske lite högre upp och ha något som någon sorts balansspelare bakom. Ja, jag kan ju inte påstå att vi hade satt in något system, men det är klart alla spelarna som spelar i laget visste ungefär vad Per kunde med fötterna, och det är klart att det utnyttjades på ett fantastiskt bra sätt. Per hade ju fötter som var helt fantastiskt. Hur bidragande var han till de här segrarna? Alltså, en målvakt, man säger att en målvakt gör 10 poäng på en serie om man gör en bra säsong. Kan du skatta det på något sätt? Eller minus 10. Ja, men det var inte så bra så. Nej. jag tror att Per går runt och tror att bara att han blev lagkapten så löste det allting. Så är det kanske inte. Men det är klart att ska man ha framgång med ett fotbollslag så måste man ha en bra målvakt. Sen har du 10 spelare ytterligare här, och så det här är ju en...
självklart ett lag, en grupp som har gjort det fantastiskt bra, men med en väldigt bra målvakt. Tack Conny. Tack för det. Innan du tar oss igenom lite de här åren själv här, så ska vi se en liten film om... Vi kommer bli två filmsnuttar nu. Helsingborg är ju svenska mästare i fotboll 2011. I vårt sista program den här säsongen väljer vi att hylla hela laget som veckans hjälte. Olympia kunde klubben fira sitt sjunde SM-guld, det första sedan 1999. Känslan i det här laget när ni har varit så insats i match efter match. De tre där, men framförallt Per liksom. Ja, visst har målvakten Per Hansson varit viktig för Helsingborg. Det underströks än mer då han fick ta emot priset som allsvenskans mest värdefulla spelare 2011. Om du minns de här åren Per, hur, och tar oss igenom dem, hur känns det? Man kan väl säga att allting började nästan 2010 när vi gjorde ett fantastiskt år. Vi vann Svenska Cupen, vi ramlade precis på målsnöret där mot... Vi kryssade med Kalmar sista matchen när Malmö vann och blev två. Det var ingen glädje i det överhuvudtaget. Vi, som någon sa där, så var det, vi var en maskin som bara gillade att vinna och vi hade otroliga vinnarskallar hela tiden. Det gick ju inte en träning nästan utan att det smalt liksom. Jag och Lindström är det värsta av dem alla, jag vet inte var han sitter, men kommer jag ihåg en träning. Jag kommer ihåg en träning inne på Olympia, det var innan en match. Vi tyckte det var ganska bra spel, vi spelade typ 4-4. Och rörde runt där och bland alla de spelare, helt plötsligt fick han ett sånt snedbryt från ingenstans. Vi var chockade allihopa, inklusive hans lagkamrat. Jag tror inte han vet själv idag vad som hände, men Holger, du kommer ihåg det, det var helt galet. Men det var ungefär så det var på den tiden. Det var liksom, det smalt i höger och vänster hit och dit, och sen var vi ändå ett otroligt starkt lag. Så det var just maskinen, man kommer ihåg att vi bara malde hela tiden och vi hade väldigt, väldigt roligt ihop. Ska vi släppa fram Mattias och Chris och Holger då? Får vi se vad ni kan vinna. Vad händer där? För mig, det var väl inget ovanligt. jag kommer ihåg situationen och jag hade en viktig match, jag kommer inte ihåg mot vilka. Alla matcher är viktiga såklart, men och jag tyckte att det var för många som sprang runt och var okoncentrerade. Och då blev jag sur. Inklusive antagligen var jag dålig själv också som vanligt, men det var väl den största anledningen till att jag fick ett, som Per kallade, sugbryt. Det hjälpte väl inte. Jag tror vi vann matchen kanske. Men ja, det är inget jag är stolt av alltså. Men ibland så är det svårt att kontrollera sig. Om ni har några minnen från Per, får ni berätta dem. Tänk på mina föräldrar. Ja. Jag är inte min fru. Jag satt med en Per många i omklassen och vi hade... När han gick in i gymmet och det som alla sagt så var Per och tränade extra. Vi har fortfarande en liten... jag har tre barn och man försöker uppfostra barnen i ungefär som han... Så Per har som uppfostrat, så det ska ni ha rätt för. Men det var en gång jag tog tacos på fredagar, ni vet det. Och Per var väldigt... Efter att ha varit landslag med kameran, jag hade själv Erik några år i Ålborg. Så är det ju ett galna rum och så började man så plocka skype med. Och man äter fett på sina spelare. Och Per tyckte att han hade lite högt. Han låg för högt, eller? Jo, ja. Och så när han kom tillbaka på landslaget och hade hårdträning och det var deffning som alltid i Pers fall. Och då berättade han med stolthet och rösten att han hade tacos med sig och hade han inga skal utan han hade salladsblad. Så när jag drar en sån skröna hemma så aktar så inte Per kommer och ger några blå salladsblad till tacos. Så då blir de livrädda och trots sina grönsaker. Även Per i ett nötskal att det han gjorde, gjorde han ordentligt och han gjorde väldigt seriöst. Och därför blev han också den bästa, och inte den bästa, men jag har spelat med. Sorry.
Du skrämde alltså med Per istället för med trollen. Ja, exakt. Ja, och jag instämmer fullt ut i detta och allt som alla andra har sagt om den här professionalismen som Per visar och den drivenheten som har tagit honom med honom hela vägen dit han har kommit. Att, trots att han har haft alla de här faktorerna emot sig med att vara lite kortare och komma dit som han har kommit ändå. Just att han hela tiden har trott på sig själv och vågat bryta barriärer. Jag träffade Per första gången på Olympiafältet nere vid Olympiaskogen på grusplanen där. Det var en oerhört kall dag och det var de här rosa eller röda bollarna och vi spelade kvadraten där och jag var ny och Per var ny och vi kom till samma kvadrat och jag tänkte, är den här kvaliteten? Och så såg jag Per där, han bara briljerade hela tiden, en one touch hela tiden och kom vidare och själv så sprang man som en dåre in i mitten och bara jagade boll. Och så sen efter så skulle vi spela spel och lite sådär så ser jag att han ställer fan till sig i mål. Alltså. Och sen så har vi följt oss hela vägen där och när jag åkte ut från HF när jag var 19 och Per tog en annan väg och vi samlade sen tillsammans med Roar i Holm och fick tre fantastiska år där och delat rum hela vägen. Det är ju en annan sida jag har Per, den här omtänksamma, känslosamma mannen som med de mjuka värdena betyder väldigt mycket. Att man, att vara kompis, vän och alltid vara hövlig och hygglig, det är någonting som Per sätter väldigt stor pris på. Det är någonting som vi många gånger pratar om också, att de här mjuka värdena, att vad det innebär känslorna som vi känner och hur kan vi ta det vidare och hur kan vi bli starka i det. På fotbollen när vi är där och kommit från HIF elitmässigt och varit uppe där hela tiden på väg uppåt, men om man ska se det att vägen inte är rak hela tiden, vi fick ta en omväg via Ängelholm. Så tänkte man, var ska detta leda? Så vi pratar mycket om karriärval och hur man ska kunna ta sig vidare och på det sättet. Och jag tror vi svarar varandra väldigt bra till att ta oss dit så långt som vi kom. Och sen att få dela rum med en sån som Per, som den här professionalismen. Jag kan säga, man kommer aldrig få sent till någonting. Jag gjorde alltid rätt grejer, så rätt till, rätt plats och rätt materiell, så det var surat. Ja, Per, det som är lite märkligt i det här gänget nu då, det är ju att ingen har sagt hur jävla tradiga skämt du har 10-15 års tid alltså. Varför har vi fått höra på den skiten liksom? Jag åkte med Danne rätt länge och lärde mig vad han skit. Nej, Per var ju en mästare då på sådana här torra skämt då. Och så fort någon sa något i omklädningsrummet som han kunde hugga på ett torrt sätt, så tog han chansen. Och, det är väl ett minne som man kommer sakna givetvis, men det får vi uppleva fler gånger. Absolut. Annars instämmer jag med alla som har pratat innan. Per Hansson, en fantastisk människa, familjefar. Allt det här är ju liksom ett paket som är helt makalös. Då. Så därför tänkte jag fokusera på något annat. Proffjournalismen hade vi, va? Den vet alla om. Men sen är det ju, jag var ju med på din svensexa. Okay. Nu är det så att jag har en mobil här då, full med bilder, så nu ska jag bara koppla in en snabb här då, vad fan är det? Jag har ingen snabb. Bilderna finns där, men sladden finns inte, som tur var. Har du kvar bilderna? Absolut, jag får se en halv. De ligger i molnet här uppe. Ja, jag vet, det är en aktiv i detta samhället. Det var en väldigt trevlig och lugn tillställning, men du var rätt så trevlig och rolig. Utsmyckrad av dina härliga kompisar som hade tagit dig på, vad var det, plocka potatis. Och där var det en blå dräkt och någon grön keps och sen skulle vi till Köpenhamn då. Så vi mötte upp, vi hade väl träning eller något, så vi mötte upp lite senare. Kom ner där, han var bra i gasen givetvis. Så då. Och ja, sen bar det vidare i Köpenhamns nattliv och allt det där. Väldigt trevlig kväll. Det vi ska komma ihåg, de få gånger han då fick till det här, eller att han liksom, nu ska jag med ut med grabbarna så då. Det var ju att han ville alltid slarva lite extra, för han slarvar aldrig annars då. Så han ville alltid käka McDonalds. Vi annars skete det, vi ville hem och lägga oss. Men vi måste ha McDonalds, för han åt ju aldrig McDonalds annars. Så då
passade han på. Nej, gott var det. Nej, men för att sammanfläta det, en superkille, en professionell och ja, väldigt, väldigt bra lagkamrat. Rakt igenom för alla, för de äldre, för de yngre, för tränarna som Sven sa också. Så det, nej, en låg till Per och hans fantastiska karriär och hans fantastiska familj. Tack så mycket. Ja, det var det. Ja, precis. Men då minns vi lite till, va? Vi minns trasslapparna. Mm. Och det är efter sin möte... Nej, förlåt! Han kommer Gashi. Han är tidigt på morgonen. Och det är med en ny hyllning. Länge sedan sist. Och för allt så står det bra till med dig. Prøver jo å lese litt i media om at du har gått over til en ny stilling, ny rolle utenfor fotballen. Det er vel sånn det er. Alt har jo en slutt. Jeg fikk lov til å si et par ord. Jeg tenker jeg skulle si det at jeg sette stor pris på den tiden vi hadde sammen i Helsingborg. Da vi tronet øverst i svensk fotball og var suverent best. Så var det alltid godt å ha deg som siste mann. Som rydda opp når vi andre feilet. Det skjedde ikke så ofte, men de gangene det skjedde, så var det bra å ha deg helt bak der. Så ta hand om deg, Per, og så ses vi på Olympia om ikke alt for lenge. Ha det. Da tycker jag vill ge oss lite rastlappar. Ja. Det här måste ju vara fantastiska minnen. Ja, det här är, skulle jag säga, de största minnena i min karriär. Det laget vi hade, det var inte bubblan. Och vinnarna. Här hade uppåt 10 000 supportrar samlats. Hur många var det? Hand upp. Där har vi det. Du minns det som ditt allra bästa mål? Ja, alltså hela det året egentligen, men framförallt SM-guldet, just med att vi förlorade precis året innan där 2010 och med det laget vi hade 2011 där så var det, det var otroligt. Jag nämnde lite där Erik Hedman sa att det spelade liksom ingen roll vad vi gjorde riktigt, vilka vi sålde, för att laget var så starkt och centrallinjen var där någonstans med alla det här äldre gardet och sådär. Jag kommer ihåg, jag tror det var om det var Paul Myllenberg som frågade mig eller om någon annan att liksom, har vi sålt guldet nu? Så nej, det här kommer vi vinna. För den känslan var så stark att det spelade liksom ingen roll vad vi gjorde utan vi skulle vinna ändå. Det lyckades vi med också. Det var en, ja, det är något man aldrig kommer glömma. Det är absolut mitt starkaste minne. Och ditt värsta minne, är det som kommer här? En fest som man har gått och laddat för en vecka. Spelarna laddat, jag har vi har laddat. Jag bara tänker på en sak här, Holger. Hör. Du är närmast i den situationen. Och din pappa är polis. Men du är väldigt mjuk och fin där. Ja, det gäller ju att vara i rätt sinne och rätt hela tiden. Hur upplevde du det? Hur kände du det? Ja, men det börjar så att vi är uppe och firar målet. Och, jag är på andra sidan, men sen så hör jag ju smällen så jag tittar ju bakåt så jag springer snabbt så möjligt jag kan till Per där, för jag ser att han sätter sig ner på knä. Och då står vi och pratar med han och sen så kommer han inrysandes som jag ser i ögonbrån då och sen, ja, sen så får han, för han börjar ju springa så jag får ju ändå ner han i fart. Sen puttar han ju till mig, tar fart igen och så kommer ju Peter där så jag försöker egentligen bara ja, ställa mig framför Per och, så att han inte riktigt kommer åt. Kolla piquet, polisen, så kommer upp till vänster. Tack så mycket, Holger. Då har vi förklaringen. Hur minns du detta? Jag minns att det var en fantastisk match i ja, knappt 30 minuter, tror jag. Det var en väldigt bra match. Det var målkänsla åt bägge hållen och vi lyckades göra 1-0 och sådär. Ja, sen kom jag ihåg att det small, det gjorde liksom inte ont, men jag fick ju sånt tjut i örat för det var ganska nära mig. Så det är ungefär det jag kommer ihåg. Sen det som händer där, jag har ingen aning om att det hände egentligen. Och ändå blev jag kallad till vittne i rättegången, som ser mitt på hela arenan.
kan man ju diskutera. Du kom inte till rättegången. Nej, det trodde jag att du skulle ta ut. Men... så var det ju. Så var det. Då lämnar vi det. Ja, men där kan, det kan vi, vi kan berätta lite om det. Och där kan ju faktiskt Conny intyga. Att jag tror, om du inte har glömt det, vilket du säkert har gjort då. Och vi möter Gais på söndagen och säkrar guldet. Och på vägen hem i bussen så tror jag att jag sa till Conny och Sven om att jag behöver vara ledig på onsdag för att jag ska på den här rättegången. För det var egentligen bestämt onsdag från början. Sen var den ändrad och det hade jag missat då. Vi tar guld, vi dricker lite öl på kvällen och lite annat sådär. Bland annat blev jag min telefon. Och vi vaknar dagen efter och firat guldet och Emma, min fru, då tar upp telefonen. Jag slår väl in kvällsposten och ser bara en stor bild på mig. Han missar rättegången, står och sen dröjer det inte så länge, det knackar på vår dörr och jag går upp där i bara mina shorts och där står journalister och vad jag håller på med. Ungefär så. Så det var inte så kul. Då fick jag ringa ner till åklagaren och be om ursäkt. Och när jag ringer ner så sa han, jaha, du har vaknat nu, sa han. Så det, ja, ja, men det var, jag lovar, det var inte med mening. Och nu hjälp. Det tror vi inte att det var på meningen. Det var innan tisdagen jag flyttade till måndagen efter Gais match. Det var en åklagare från Malmö. Hur minns ni det, som var med och spelade? Chrisse? Själva Gais-grejen där, eller? Nej, men själva den här händelsen, hur man upplevde det som spelare. Ja, jag var på läktaren faktiskt. Jag var då och skadade av sig den natten. Men jag kommer ihåg att jag satt där uppe och det blev ett tvärt avbrott då. Och man fick springa ner och öppna snabbt och se vad som skulle hända med matchen då. Och vi vann med 3-0, men det hade blivit 5 om vi hade fått spela matchen, för det var fantastiskt fotboll HJ spelade matchen. Kommer ni ihåg det? De här framgångsrika åren innebär också att vi kommer ut i Europa. Och då kunde det se ut så här. Vad tänker du där? Tänker jag tillbaka på min barndom lite grann. När mina kompisar rättar mig för de ögonen. För de sitter där. Ja, men jag var inte helt glad. Jag vet inte, jag fick ju en bild skickad till mig, Daniel. Och var det denna matchen eller var det en annan match när jag kanske var lite arg på domaren också. Den sitter hemma på mitt kylskåp. Och där har min sons kompisar hemma och undrar varför jag är arg på domaren. Och jag är tränare för dem. Så jag ska förklara det för dem. Men jag tyckte att han gjorde fel. Som ni kanske ser. Okej, okay, vi rullar på. Sen tittar du där. Det blir straff. Och sen tittar du upp vid höger kryss och vänster kryss. Är den proceduren rätt i ordning när det är straff? Alltså ska jag inte alls vara helt varm på straff. Det är tur att vi hittar en detalj då. Ja, det kanske den är. För det har aldrig varit min styrka faktiskt. Så sen utmärkte ditt sätt, det var också en snabb igångsättning. Ofta ut till Mattias Lindström. Mm, det hade vi som en grej där rätt mycket. Att vi pratade mycket om det innan om Mattias. Jag tror inte det är många dueller han har förlorat under de år vi spelar ihop. Det var liksom alltid den passning vi hade ute. Och Mattias, antingen skärvade han den eller plockade han ner den. Och så var vi igång och kunde spela anfallsspel. Så att när vi hade Krisse till vänster ibland och Mattias till höger så var det var lätt. Och vi hela laget visste om det, att vi spelar på detta sättet. Och mittbackarna gick lite brett och vi kunde sätta ut den och så vidare. Så, men just Mattias huvudspelare, vi kan räkna på en hand om han förlorar. Nu sträcker jag på det här, Mattias. Mm. Vi tittar igenom. Jo, nu kommer väl Danny igång igen, men jag kräkte på hotellet, ja. Det gjorde jag.
Ja, av någon jävla anledning för jag dela rum med Peter Larsson, den stora lönsen. Och givetvis gick han i sönder då också. Det är synd om Danne. Du har inte haft det lätt, Danne. Om jag ställer frågan så här. När vi ska möta Celtic, hur nära dom är vi prestationsmässigt? Är vi väldigt, väldigt nära. Alltså, om du tittar på Olympia så tycker jag vi är bättre än vad Celtic är. Just i den matchen tyckte jag att deras målvakt räddade dem. Han var fantastiskt bra. Kommer inte ihåg vad han heter om han spelar i Premier League sen. Jag vet inte om han spelar fortfarande. Men jag tyckte han räddade dem i de matcherna. Men skillnaden lite där kanske som vi inte riktigt hade var att liksom, de gjorde mål på den målkänslan de hade. Och vi nådde inte riktigt ända fram. Men vi var jättenära, absolut. Så nära var vi inte något annat då? Champions League? Ja. Nej. Så länge jag var med. Det är för nio väl? Ja, då var jag, ja, men tänker vi på din, ja, din resa så att säga. Christo? Ja? Jag får berätta en sak. Celtic borta, när vi ska gå ut, när spelarna ska gå ut i line-upen, så kommer domaren och påpekar att Per får inte ha de cykelbyxorna han har under shorts. Så det slutar i en jävla rockad av cykelbyxor mellan mig, Sven och Per. Jag tror vi byter tre gånger så. Och den är, får du ha dem här, och så kommer ut. Nej, han får inte ha dem. Nej, in med dem. Jag sa, tar du dem då? Jag sa, tar du så här. Ja. Så att det var kaos. Cykelbyxornas tur. Den kliade ju skrevet i två veckor efter. Det blir inte väl jag så här ikväll. Jag ska säga en grej om cykelbyxorna. För er som inte vet så var han vår materialare på många gånger. Han var ju så jävla tjurskallig, bra när han var en tjurskallig, annars var han jättebra. Så jag sa till honom innan matchen, du kan inte ha de här cykelbyxorna. Ja, men jag har ju haft dem hela tiden. Men jag kunde inte ändra honom. Och det blev fullständigt kaos. Jag vet inte om vi fick böter, vi fick i alla fall tillsägelse från UEFA också att vi hade gjort fel, vi hade försenat matchen och ja, bla bla bla. Men alltså de satt under mina armar här uppe och ändå skulle han lyfta och titta. Det var på byxorna, skulle du titta? Ja, det vet jag inte. Snacka med Leia sen. Jag tar upp honom. Du har spelat två stora mästerskap. Rätta mig när vi har fel, vi brukar bli fel när vi pratar, du vet. Ja. U21-EM och du var också med i EM-truppen. Tror vi har en bild på det. Två allsvenska spelare var med i EM-truppen det året. Det är 2012. Vem är det mer än Per? Sitter framför Per. Svensson och Andersson. Och Per, i bägge de här mästerskapen så har du varit andra målvakt eller tredje målvakt. Och när jag pratade med Mats Svensson som varit med i många av de här sammanhangen så sa han att du var ändå en informell ledare, lagkapten även i trupperna. Hur är det liksom att vara utanför, veta att jag är inte första målvakt, att jag får kämpa på och tugga på här. Vad är det för egenskap hos dig som gör att du alltid har fått beröm för det? Det vet jag inte exakt, men det är klart man alltid vill spela, det har jag alltid velat också. Men någonstans så kanske jag har varit ganska bra på någonstans att inse mina begränsningar. Och i de här lägena så hade jag målvakter framför mig som var bättre än vad jag var. Och då tänker jag lite så att då vill jag också vinna och göra det bästa för laget. Och då försökte jag vara varje träning och pusha på och hjälpa till och så vidare. Och jag vet hur mycket det betyder för mig med att det är Danne exempel. Som pushade mig och laget och hjälpte till och sådär. Och det ledde till framgång. Och det tog jag blott mig lite av den erfarenhet jag fick där och försöka hjälpa laget. Och jag gick väldigt sällan och surade för att jag inte fick spela. Varken i landslaget sen eller i Feyenoord. Utan det liksom blev ganska gilla läget och kör lite grann så, för att man är framförallt med ett sånt här läge också, så är det väldigt viktigt att alla var åt samma håll, att man inte går runt och köra. Och jag hade inte stått så det laget att gå runt och köra heller, för då hade jag förmodligen inte ens varit på hotellet, så att det var liksom bara gilla läget här.
Hur är annars upplevelsen att vara med i ett stort EM-slutspel? Det är inte så många av oss andra som har varit det nämligen. Nej, alltså det jag är, och det kan man väl, om det finns något positivt med att inte spela så är det kanske att man kan njuta lite mer av det. Man är inte så liksom anspänning och stressen och sånt, det är inte på samma vis. Just EM 2012 fick jag ett samtal från en kompis som var på väg ner där. Ett par dagar innan premiären, och skulle åka ner med bil. Då får jag ett samtal från, det är dagen innan premiärmatchen. Då får jag ett samtal från Patrik som sitter där. Där jag glömt passet, jag sitter i, var satt du? Polen. Ja, Warszawa. Och frågar om jag kan hjälpa honom. Det är dagen innan premiären i EM. Det är ju fan inget att göra där nere. Nej, nu ser jag kunde göra sådana grejer också för att spela. Det jag tyckte var liksom mest imponerande kring ett mästerskap, det är ju logistiken. Hur allting funkar och hur man kan få detta att fungera med allt vad som krävs kring allt. Från hotell och bussar och publik och ja. Och då vet jag ju ändå inte en bråkdel av det som sker bakom kulisserna. Utan det var väl hela den här grejen att få det att fungera, det var mäktigt. Absolut. Det var landslagsbiten där. Vi ska också titta lite på den resan du fick göra till Holland. Och det kommer att ett litet inslag här och det är textat på holländska för en som har svårt med engelska. Nej. Fair, how did you look back on your first months at Feyenoord? Yeah, I think it would be a two outside. How many people are here, Per? 500,000-600,000, tror jag. Men terrasstrapporna var mäktiga, va? Jo, ja. Mycket mäktiga. Det var ligaguldet som firades där? Ja, det var ligaguldet. Första året jag spelade så lyckades jag vinna cupen. Och jag tror inte man hade gjort det på 9 år när jag kom ner och vi fick vinna den. Och det var något helt fantastiskt, som var helt galna där nere. Andra året så lyckades jag vinna ligan och det var lite samma känsla. Om jag ser lite mer från sidan då, eftersom att jag satt på bänken. Liksom samma känsla vi hade i HF, att det spelade nästan ingen roll vad vi gjorde för att vi kommer vinna detta ändå. Sen blev det ju inte sista matchen innan vi gjorde det, men det var helt fantastiskt. Och det där som, den gatan där heter Kolsingel och det pratade man om hela tiden. Vi ska till Kolsingel, vi ska till Kolsingel. Och det, ja, det fick vi göra. Det var väldigt, väldigt mäktigt. Det var så ett gött minne naturligtvis. Ja, verkligen, verkligen. Vad lärde du dig av de här 2 åren i Holland? Jag är inte bara holländska. Jag förstod ju en del där, men nej, men alltså framförallt så HF är ju en stor klubb i Sverige och på den innan var en ännu större klubb i Sverige, men att komma till en klubb som Feyenoord med allt vad det innebär runt omkring med, vi hade 50 000 på varje match, allting liksom, organisationen är så himla himla mycket större än vad det är här i Sverige och det var otroligt professionellt i allt, från hur de tog hand om spelare till de tog hand om familjerna och allting runt omkring och sådär, och det var en väldigt familjär klubb, men ändå otroligt stor. Och det var nog lite, de kallade dem för Rotterdam och Amsterdam och så, och Ajax är lite tvärtom, förstår jag. Men i Rotterdam var det väldigt, väldigt familjärt. Även om det var väldigt tufft, första tiden jag kom ner så hade vi förlorat 7 matcher i rad. Och då kom vi inte ut från arenan efter match, liksom, då stoppade de bilarna och då var det inte så kul. Maj vinkade de fram för jag hade precis kommit så jag kunde bara köra på väg. Men köjt och de fick stanna och hoppa av bilarna och sådär. Så det var ju tufft också, men det var fantastiska år, en underbar klubb. Du hade aldrig tankar på att fortsätta utlandsresan? Jo, lite grann hade det, absolut. Det hade jag. Men vi längtade hem lite grann och barnen växte och sådär. Så att vi kände väl lite grann att det var läge. Och så dök HF upp då, det är klart att det var lite så, som att HF spelade i Superettan så var det några andra klubbar som var intresserade. Det var väldigt nära att det blev en annan klubb i Sverige också. Men någonstans kände jag att jag hade liksom gjort den där resan i Allsvenskan och fått vinna allting i Allsvenskan. Och att HF ramlade ner, det tog hårt på mig. Jag tyckte det var väldigt, väldigt jobbigt när jag var i Holland. Och när jag fick chansen att komma hem och få med på den resan och försöka ta ut på HF igen så kändes det rätt. Ja, det är stort. Tack så mycket för den. Vi ska titta på, gå tillbaka till avtackningen. Den sista avtackningen som var på Olympia. Vi har fått en fråga här från folk som har... Vi satt och ett lunch inne på sportbaren. Och så efter matchen så får du en kram av den nya Anders Lindegård som varar i en minut ungefär. Är det något sånt konstigt, enkelt målvaktsspråk som ni hade där, eller
Nej, men han pratade danska, jag sa va? Jag som trodde att det har man på gång här. Nej, men alltså jag och Anders, det är lite konstigt så, men vi kommer ganska nära där på ganska kort tid. Anders kom in och kom med en erfarenhet mycket större än min erfarenhet och så vidare. Kom ju från en tid som var rätt så tufft, han har inte spelat och varit skadad och sådär och skulle in och spela direkt. Och jag kände ganska direkt när vi träffades att det klickade. Och det, jag kände väl någonstans när mitt började gå åt fel håll med min nacke och sådär, så kände jag väl att det där var ju den perfekta killen att ta över efter mig, liksom just med Kalles skada och sådär också. Så att, ja, men vi kommer vara ganska nära på ganska kort tid och det blev väl någon form av känslosam kram. Jag tror att vi sa så mycket, men jag skulle vara ärlig, sa vi något så kommer jag faktiskt inte riktigt ihåg. Nej, precis. Men det blev, ja, det var lite speciellt så faktiskt. Andra möten som har varit viktiga för dig och också i samarbete med oss på idrottsbesöket, det är det här sociala arbetet. Vi har en bild här när nu Mattias tar ju det som inviger HIF-rummet på sjukhuset. Hur viktigt är den här typen av möten utanför fotbollen? Hur mycket viktigt har det varit för dig under din karriär? Jätteviktigt. Alltså någonstans så handlar det väl lite om alltså veta var man kommer ifrån. Och jag kommer från lilla Vejby som jag har närmast hjärtat här inne och liksom få vara med sånt här, om det är sjukhus i detta fallet eller det är andra små föreningar runt omkring där jag träffar små grabbar som du som en dag kan ta över efter mig där i det jag gjorde och så vidare. Så jag har också varit den här lilla pojken från ett annat ställe och här är det folk som har det tufft och som att bara komma dit och göra det Mattias gör just nu, det, liksom, det betyder så otroligt mycket för dem och det är liksom, det är ju ingenting för oss, liksom. Vi skulle kunna göra sånt ännu mer. Så det har varit en viktig del för mig att ha det sociala vid sidan om fotbollen och försöka hjälpa både klubben och mig själv och alla andra så mycket jag har kunnat. Och det har varit bra på alla sätt. Och sen till fotbollen slut. Hur svårt var det att ta det beslutet? Det är alltid lite känslosamt när man pratar om det. Nej, men alltså egentligen kan man säga så att jag hade ingen tanke på när skadan skedde att det skulle kunna gå så långt så att jag tvingades sluta. Jag tar mig samma sak. Ja, det är lugnt. Men någonstans på vägen så växte det fram. Jag försökte ju ett par gånger att komma tillbaka och kroppen sa nej. Och fick konstiga grejer. Jag trodde inte jag skulle förklara mig. Du klarar hur bra som helst. Ge honom en applåd. Så det var såklart tufft. Men någonstans försökte jag så mycket att komma tillbaka. Men egentligen beslutet blev ganska lätt när jag kände att jag inte kunde liksom leka med mina barn och jag på badhuset. Och vi lämnar det där på. Ja. Jag kunde i alla fall inte leka med dem längre och då kände jag att nej, nu är det bra. Nu har du gjort det du ska, nu är det dags för någon annan att göra det. Så blev det. Och vad ska du göra nu? Vad blir framtiden? Du ska in i hörselskyddsbranschen. När vi pratade om det här idag så tänkte jag på, är det kopplat till MFF-historien där? Ja, där föddes det. Nej, där är lite så. Jag vet att Benny Ljungbäck som sitter någonstans, han sa till mig en gång där. Jag tror inte att jag drömde när jag var liten att jag skulle jobba med släpvagnar. Och det gjorde han ändå. Och jag tänker likadant på hörselskydd, att det är inget jag drömde om att jag skulle jobba med hörselskydd. Men chansen dök upp i somras för mig att investera i ett bolag som jobbar med formgivna hörselskydd mot alla typer, framförallt industrin men även till mycket annat. Så jag tyckte mycket om produkten, jag tyckte det verkade intressant, ett härligt bolag för mig att starta någonting från grunden. Så att, det är det jag har börjat göra nu, så jag försöker hitta min roll i det och det är nog så svårt. Så. Har du någon Danne med dig där också? Ja, det är många Danne i det gänget. Absolut. En sak till innan vi slutar här, om Erik kan komma fram. Det var ju så här, Per. Att vi på idrottsmuseet och HIF tycker att det är dags att lämna tillbaka tröjan som du lånade en stund.
Så här har du en tröja och lämna tillbaka. Där står de på den. På andra sidan. Tack för lånet. Saker till vi ska ge dig. Tack. Ge mig. Ge dig, ja. Dels får du från oss på Idrottsmuseet ett tack för att du har ställt upp här och med i vårt projekt Tusenfotingen. Det är ett sätt att göra det här museet tillgängligt för alla människor med funktionsvariationer i samhället. Och jag är visste så här och du bidrar till detta, Per. Tack så mycket. Tack så mycket. Så vill jag bara tacka till alla er som kom hit ikväll. Det betyder fantastiskt mycket för mig att ni ville komma hit och tacka mig, om man ska säga. Väldigt trevligt. Och sen så riktar ett extra tack till alla ni som jag har spelat med, ledare med Sven och Conny och Roa och allihopa. Jag kan inte ha ord att beskriva liksom, och tacksam är över allt jag fått uppleva med alla och alla runt omkring som har stöttat under hela min karriär med familjen och vägbefolket. Det har varit ett privilegium att få ha en sån här fin karriär och jag är otroligt tacksam och tack för att ni alla kom. Säger att alla HF-vänner också tackar för att vi har fått låna Per alla de här åren. Tack så mycket.